Och även stads, Daniel. Vi är på, vad heter det, Hockeren? Ja. Hockermagasin, eller Hockermagasin. Vi är uppe i delen mot Ottsjön. Här är faktiskt sol. En blek, men dock sol. Efter lite dimma och rimfrost så öppnar sig himlen och ja, vi trivs. Det är fint. Solen har inte mycket kvar nu. Det är bara 5 timmar sol. Isen den växer. Ja, den hörs. Ja, det. Ja. Så vi är hem till Skåne igen. Ja. Ja. Hem i kortbyxorna. Hem i leran. Hem i leran.